Hej och välkommen tillbaka. Nästa avsnitt i er bok handlar om promille och ppm. Promille, har ni hört talas kanske mycket om det? När det handlar om alkohol i trafiken så pratar man om hur många promille alkohol har man haft i blodet då, eller i kroppen. Promille handlar, den här mille betyder tusen ju. Och den här ppm, den heter parts per million. Vi har inte ändrat den i Sverige. Vi läser som det är. Parts per million. Och den andra är promille. Ska vi ta skillnaden mellan den här nu då två? Promille handlar om en av tusendelar. Så kom ni ihåg när jag har sagt om, jag ska kanske skriva lite här. Här har jag sagt om procent. Den här handlar om hundradelar. Så har jag 1% är en av 100. Kom ihåg det. Då är det promille, betyder en tusendel. Och i decimal för 1% är 0,01, alltså hundradel. För en promille blir det 0,001. Parts per million däremot är miljondelar. Per million heter den. Så miljondelar. Eller 0,1245 nollor och sen ett. Det är jätteviktigt att ni måste kunna dessa, den här begreppet då. Okej, skriv i decimalform 3 promille nu då. Betyder att vi har 3 tusendelar. Så kammatecken är här just nu. Vi ska flytta kammatecken i 3 gånger 1, 2, 3. Så har vi 0, vi ska skriva kanske nollor där och en till nollor där. 0,003. 25 promille däremot är 25 tusendelar. Så här är kammatecken just nu. Vi ska flytta den. Så har vi 25 här. Vi ska flytta 3 gånger. 1, 2, 3. Så har vi 0,025. 7 ppm betyder att har vi 7. 1 miljon. 6 nollor är det. Så det betyder vi har 7. Vi ska flytta den 6 gånger. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 0,000000. Så har vi 0, så har vi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen 7. Det är några exempel här. 35 promille av 6 tusen kronor. Så ni kan göra så här. Samma sak som ni har gjort innan. Så det finns olika metoder. Så jag skriver metod 1. Så har ni delen. Hela menade jag. Hela är 6 tusen kronor. Och delen. Det vet vi inte. Och sen andelen är 3. 35 promille. Man skriver så här promille på det här sättet. Med 2 nollor under istället. Då pratar man om promille. Okej? Okay? Och då skriver vi det i decimalform. Så har vi 35 tusendelar. Flyttar vi kammatecken 3 gånger 1, 2, 3, så har vi 0,035. Och då har vi delen då. Då har vi hela. Så jag ser jag hela. Multiplicera med andelen. I decimalform. Så har vi hela som är 6000.
multiplicera med 0,035. Då har vi 6000 multiplicera med 0,035. Så får vi 210 kronor. Så, den andra metoden, jag kallar den för metod 2. Så har vi tusendelar motsvarar 6 000 promille, menade jag, inte delar. 1000 promille är 6000 kronor. Så 1 promille med 2 nollor där motsvarar 6 kronor. Varför det? Därför man dividerar den med 1000, den med 1000 också. Så får man 6. Sen vi har 35 promille. Blir det 6 multiplicerat med 35. Och då hoppas man att man får 210 kronor. Okej, ska vi titta på den här då? 15 ppm av 42. Så har vi hela. Så har vi 42 kilogram. Men vi skulle vara i milligram. Så om vi kan omvandla 42 kilogram i gram då. Så har vi 42 multiplicerat med 1000 gram. Varje kilo är 1000 gram, så har vi 42 000 gram. I milligram blir det. Jag ska sudda. I milligram blir det att vi multiplicerar en gång till. Så blir det milligram, därför vi skulle svara i milligram. Så har vi 42 miljoner milligram. Och 15 ppm betyder så här, andelen. Så har vi 15 ppm. Och det är samma sak som säger 15 genom 1 miljon. Eller flyttar vi kommatecken 6 gånger. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 0, har vi 1, 2, 3, 4. 4 nollor. 0,00015. Och delen då blir det hela som är 42 miljoner. Multiplicerar med 0,00015. Är en till noll. Den vill inte ge mig en till. Så kan vi. 42 miljoner. Multiplicera med 0,123415. 630 milligram. Vill ni använda den andra tekniken? Andra metoden, så kan ni säga så här. 1 miljon. PPM är lika med 42 miljoner. 1 PPM. Så dividerar vi det med miljon, så får vi 42 milligram. Vill ni ha 15 ppm, så har vi 42 multiplicerat med 15. Nej, det var fel nu. Jag måste skriva 42 milligram. Multiplicerat med 15. Så jag hoppas att ni får också 630. Så 42 multiplicerat med 15. Det är också 630, så det är upp till er. Det sista exempel här då, i ett land med 9 300 000 invånare föddes ett år 85 000 barn. Hur många promille var det av hela befolkningen? Ska vi titta på vad är 9
Vad är miljoner 300 000? Det är hela befolkningen. Så har vi hela där. Så 9 300 000. Vad har vi delen där? Då har vi 85 000. Använder man den här triangeln som jag har här, så andelen blir det 85 000 dividerat med 9 300 000. Så har vi 85 000 dividerat med 9 300 000. Då får vi ungefär 0,0091. Och det ska vara hur många promille. Och promille är hela tiden tusendel. Så har vi 0,0091 multiplicerat med 1000. Inte 100 den här gången. 1000 promille. Om det är procent så ni ska omvandla den. Multiplicera med den med 100. Men det här är promille. Multiplicerar med 1000 så får jag 9,1 eller bara 9 promille. Nu har jag skrivit 9,1 så skriver jag 9,1 där också. Och det beror på. Kanske det är viktigt att det är 9,1 då. Så jag hoppas att ni lärde er lite i alla fall. Jag har inget mer att gå igenom. Men jag ska läsa alla uppgifter i boken så att ni kan titta på dem när det känns tungt lite. Jag hoppas ni kommer att lära lite grann av dem. Ha det bra!